Så vi ses då i Mexico. Men kolla här. Vadå? Jaha, Micke, vi tänkte bara visa vad du missar. Vi har alltså Pierre, vi har Johan, vi har Felix och vi har Filip. Hej Micke! Hej Micke! Vi saknar dig! Vi stannar inte, utan ni får bara säga till att han går. Vi ska upp dit. Här är det ju riktigt. Här ser ut som någon sån här Fantasmagoria spel. Ja, vadå? Det är sån här skräckspel. Ja. Ja, tjejer går först ni. Här är ficklampan på den och sist här är ficklampan. Så håller vi ihop. Jag tänker inte gå in dit. Vad är det? Jag vill bara säga det att vi är fem. Vi var sju. Nej, vi var åtta. Ja, åtta. Och Tobbe gjorde den här grejen som man inte ska göra i skräckfilm. Han gick själv upp och ska kolla var de andra tog vägen. Tagning två. Ja, men nu kör vi. Vilka lag hade vi då? Ja, det är knappar här. Elvis. Metall. Ja, eller så är det metall, så att det är så, som stål. Här ska en kista. Här ska någon lägga sig i. Matpaus. Ja, men vi klarar två. Okej, vi står utanför svartbana. Krål. Och tjejerna som sagt åkt hem. Men vi fortsätter i någon timme till. Ingen klocka. Ja. Vem vänder du på det, Pierre? Du är ju bred under fönsterbrädan när man kan vika. Får jag det? Ja. Här ska vi. Ner i skiten. Vilken knapp. Dörren där, den här, så vet jag inte hur vi ska lösa. Bara ta sig. Woho! Jag kan inte säga det! Vi får vara i hälsningar.
alla fall. Vi är på väg hem. Att möjligen bo hemma. Emma finns bara i fantasin. Men hon är fin, tänker Kalle.